Äntligen är det dags för en ny utgåva av Swedbank Economic Outlook. Och det ser superintressant och spännande ut för svensk perspektiv. Jag heter Mattias Persson och är chefekonom. Och med mig här idag har jag Emma Pålsson. Välkommen. Tack så mycket. Och vi ska ta oss igenom den här rapporten och diskutera utsikterna på både global och svensk ekonomi. Exakt. Och visst känns det spännande och positivt? Det känns väldigt spännande den här gången, verkligen. Vi har mycket intressanta grejer att lyfta i rapporten. Ja, det gör vi. Om man börjar då i det globala, så har ju USA så här långt växt snabbare än vad vi har förväntat oss och vad marknaden har förväntat sig. Men här tror vi ju då att vi nu ser en avmattning framöver. Men vårt base case är ju fortfarande en mjuklandning, som vi säger. Det vill säga utan att arbetslösheten stiger mycket. Och sen lyssnar man då på Powell i förra veckan när han var i Jackson Hole, så var det ju alldeles tydligt att det kommer en räntesänkning nu i september. Och det är ju någonting vi räknar med. Vi räknar ju faktiskt med 3 räntesänkningar framöver från Federal Reserve. Och det är ju betydligt färre egentligen än vad marknaden prisar in. Så här är väl risken att marknaden är lite för hoppfull om räntesänkningar. Sen har vi ju Europa, Emma. Det går ju inte så bra. Nej, tyvärr går det inte riktigt lika bra där. Nej, och här är ju vår bild att den här långsamma utvecklingen biter sig fast i Europa. Vi kommer att se att Tyskland, ja, men de är fortfarande jobbigt. Industrikonjunkturen har inte kommit igång. Och det är södra Europa som driver Europa. Men ECB kommer ju också att sänka räntan. Och allt det här är ju bra också ur ett svenskt perspektiv. Även om vi nu liksom förväntar oss att USA och Europa växer med kanske 1,5% nästa år. Kina trampar vatten. Det är svårt liksom att få fart på den kinesiska ekonomin. Så där tror vi ju inte att tillväxten kommer upp till tillväxtmålet på 5%. Vad beror det på då? Ja, men det beror på att det är fortfarande svårt att med det stöd man har försökt göra vända effekterna av bostadsmarknaden och kommersiella fastigheter. Det är en skulddriven kris, lite som 90-talskrisen i Sverige. Och man behöver göra mer helt enkelt. Konsumenterna är superpessimistiska. Men Sverige då, Emma? Ja, i Sverige så ser vi ju att vi är på väg mot en återhämtning. Så vi kanske inte är riktigt där än, men utsikterna ser väldigt, väldigt positiva ut. Och det här hänger ihop väldigt mycket med att inflationen, den har fallit tillbaka. Så nu i det senaste utfallet så var liksom huvudvariabeln till och med strax under Riksbankens mål. Och tittar man på inflationen rensat för energi så var den också väldigt nära målet. Så det här är ju superpositivt och enligt våra prognoser så kommer inflationen nu ligga kvar liksom väldigt nära målet under egentligen hela den här tvåårsperioden som vi har framför oss. Och vad gör det här då med svensk tillväxt? Hur påverkar det här svenska ekonomin? Det kommer vara väldigt gynnsamt för svensk ekonomi, för det här gör ju att hushållens inkomster nu i relation sett till inflationen kommer att öka snabbare än priserna. Så det gör att man kommer tjäna mycket mer, man har mer pengar att röra sig mer pengar i plånboken. Vi har faktiskt redan nu sett att hushållens förtroende eller förväntningar på den egna ekonomin har börjat stärkas. Så att vi ser framför oss att den här inhemska efterfrågan som har varit väldigt dämpad och lett till att vi har haft den här stagnationen i svensk ekonomi de senaste åren, det kommer istället nu vända och göra att vi ser en väldigt stark tillväxt istället i svensk ekonomi. Faktiskt starkare än i princip hela Europa. Det låter ju fantastiskt bra och det ser ju verkligen bra ut. Men vad händer? Jag menar, lyssnar man på Riksbanken så pratar de ibland om att man är rädd för ett kosläpp. Att helt plötsligt ska vi konsumera hur mycket som helst. Precis. Den effekten har vi dock inte riktigt sett än. Men det är väl någonting som möjligtvis ligger i riskbilden. Att man helt plötsligt när Riksbanken går fram med fler räntesänkningar. Att hushållen skulle börja konsumera jättemycket. Men det vi har sett hittills är ju att man fortsätter vara ganska försiktig och återhållsamt. Så vi tänker ju att det här är en process som kommer vara mer gradvis. Men som kommer ge en ordentlig boost till tillväxten under hela 2025 och 2026. Vi har ju också en syn då, som jag sa, att Europa saktar in, Kina går långsamt. Precis. Europa, ja men det går knackligt. Hur påverkar det svensk export? Ja, det kommer ju göra att exporttillväxten kommer gå lite långsammare än vad den har gjort under de tidigare åren. Så att vi kan säga att tillväxtfaktorerna eller det som har drivit svensk tillväxt kommer skifta lite grann. Så tidigare har vi sett att det var just exporten och mycket investeringar.
medan den inhemska ekonomin har gått trögt. Och nu kommer det bli lite det omvända, att det kommer vara liksom den inhemska efterfrågan som driver tillväxten. Men exporten finns ju fortfarande där, men i och med att liksom USA och Kina och Europa bromsar in lite, så kommer det inte växa lika snabbt inom exportsektorn som det har gjort tidigare. Nej. Men arbetslösheten då? Ja. För vi har ju sett att arbetslösheten stigit något i USA. Exakt. Vad händer i Sverige? På den svenska arbetsmarknaden så är ju läget ändå tuffare, skulle jag säga, än vad vi har sett i USA. Här har vi sett en ändå tydlig inbromsning och att arbetslösheten har stigit. Särskilt stor har faktiskt nedgången i tillfälligt anställda varit. Och för oss ekonomer så är ju det en indikation på att antalet fast anställda också kommer att minska mer. Så att i vår bild så kommer ju arbetsmarknaden fortsätta att vara sval under resten av det här året. Och sen när tillväxten vänder under 2025 så börjar sysselsättningen också återhämta sig. Men det kommer ta lite tid. Mer återhämtning på arbetsmarknaden under 2026, skulle jag säga. Men för några företag som nu i närtid liksom har varslat allt mer, det är ju bostadsbyggarna. Ja. Exakt. Och vad händer på med bostadsbyggandet och bostadspriser? Ja, alltså när det kommer till bostadsmarknaden så förväntar vi oss att prisbilden kommer börja återhämta sig lite grann. Vi har redan sett att priserna har stigit med ungefär 2% i år, men det kommer fortsätta att gå trögt. Vi har haft väldigt låga bostadsinvesteringar ett tag. Nu har vi sett att bostadsbyggandet har överraskat lite här i närtid, men samtidigt så har ju antalet färdigställda bostäder istället varit väldigt lågt. Men blickar vi framåt så räknar vi ändå med att det kommer vara ganska dämpat bostadsbyggande framöver, men lite bättre. Så ungefär runt 30 000 nya bostäder per år. Och det hänger ju också ihop med den demografiska utvecklingen. Vi har ju med en fördjupning också om det i rapporten. Men det kommer kanske inte behövas riktigt lika mycket bostäder i Sverige som vi har räknat på tidigare, just för att befolkningen kommer växa i en långsammare takt. Så det här får ju verkligen effekter både på bostadsmarknaden men även på arbetsmarknaden, där vi ser att det kanske kommer bli lite mer brist på arbetskraft till exempel. Ja, och demografin har ju många effekter. Det är ju 80 plus som ökar mest de kommande 10 åren. Exakt. Och de unga, de minskar mest. Ja. Så det får ju också jättestora effekter och kanske även effekter på hur vi kommer konsumera framöver och sådär. Men jag hade en fråga till dig faktiskt. Jag tänkte på det här att vi kommer till en vändning i svensk ekonomi både på inom konsumtionen och på arbetsmarknaden. Det kommer ju också hänga ihop väldigt mycket med den ekonomiska politiken och hur den utvecklar sig. Vad skulle du säga om det? Nej, men det här jag känner mig relativt trygg. Att oavsett liksom lite vad som sker i vår globala eller i omvärlden, så finns förutsättningarna för att svensk ekonomi ska klara sig. I alla fall relativt väldigt bra. Och blir det liksom utan massa stök så kan det gå riktigt bra. Och det är det som ligger i våra prognoser. Nej, men Svantesson, hon var ju, höll ju pressträff från Harpsund. Kommunicerade väldigt tydligt att reformutrymmet är 60 miljarder. Och det är vad vi tror. Ofinansierade reformer i år och även nästa år. Eller 25 och 26, 60 miljarder. Och det blir skattesänkningar, det blir sänkt skatt på ISK, vård och omsorg, rättsväsendet. Det är ju saker som kommer att ge en skjuts för svensk ekonomi. Så att det kommer ju bidra, det bidrar ju väldigt mycket. Och här är ju Sverige något unika. Jag menar, du har USA, vi har ett val i USA och här är ju statsskulden alldeles för hög. Hur ska Kamala Harris eller Trump hantera det? Här sitter vår finansminister i en guldsits. Vi har sparat och knetat verkligen, hållit igen många år. Men nu har vi mycket investeringar som behöver göras. Och det kommer att vara bra för svensk ekonomi. Både 25 och 26. Och sen så har vi ju också penningpolitiken. Skulle du säga att den går i liksom samma riktning då som finanspolitiken? Nej, men, det gör den ju, va? Får vi hoppas att den gör i alla fall. Och det kan ju inte uteslutas att Riksbanken behöver gå snabbare fram. Men vi har ju en positiv bild. Du pratar ju om inflationen, Emma. Och inflationen är ju under målet. Och det är klart att när man har en styrränta som ligger på 3,50 och vi tror, eller vår bedömning är att den neutrala räntan är på 2, då är det mycket kvar att få sänka för Riksbanken. Vi tror ju att Riksbanken sänker 3 gånger till i år, varje möte, nästa nu i september. Och svensk ekonomi behöver räntesänkningar. Vi är räntekänsliga, men vi har inte riktigt sett någon effekt än i svensk ekonomi. Vi har väldigt restriktiv penningpolitik. Det är dags att lätta på det nu. Och det kommer Riksbanken att göra. Så vår prognos är ju att man sänker ner till 2%. Men det kan inte uteslutas att man kan behöva gå ännu längre än så. Nej.
Vi har ju också en fördjupning. Du pratade om fördjupning här tidigare och vi har ju en om penningpolitiken också. Exakt. Och slutsatsen där är väl egentligen att det vore bra och bättre egentligen att gå snabbare fram med räntesänkningar. Och det är väl det som ligger i vågskålen här. Risken är att det går för långsamt från Riksbanken. Även om jag tycker det var ett bra beslut i augusti. Mm. När man la till ytterligare potentiellt en räntesänkning. Och vad är det då för risker? Alltså, vi pratar om, är det något i den reala ekonomin? Ja, men det här är ju, det är en trade-off. Det är ingen gratis lunch att sitta och eller stå på hälarna för Riksbanken. Man behöver agera därför att vi är räntekänsliga. Risken är ju framförallt då att arbetslösheten blir högre än vad den hade behövt bli. Och det är det våra modellberäkningar visar. Mm. En för stram penningpolitik har tydliga kostnader för svensk ekonomi. Så man behöver, vi behöver räntesänkningar framöver. Mm. Det är tydligt. Det är väldigt tydligt. Men någonting som inte är så positivt, som vi faktiskt också tar upp i rapporten, även om vi är superoptimistiska på svensk ekonomi. Mm. Med en tillväxt på 3% 2025, 2026. Ja, det är fantastiskt. Ja, vi får hoppas att det nu också blir utfall, inte bara prognoser. Men klimatet, extremväder. Precis. Det har vi också skrivit lite om i den här rapporten och det får man ju verkligen säga. Nu under sommaren så har vi haft många exempel på just liksom extremväder och det hänger ihop med att klimatförändringarna fortsätter och leder till högre globala temperaturer. Och vi som ekonomer, vi tittar ju bland annat då på liksom vad de här extrema väderhändelserna får för konsekvenser för ekonomin. Och det går ju mycket via kostnader, alltså att det blir förstörelse i infrastruktur, men det påverkar ju även faktiskt arbetsmarknad och hur mycket man kan jobba och sådär. Men sen nu under sommaren och faktiskt lite tidigare så har vi också hört en del prat i media om något som man brukar kalla coolcation. Och det är ju det här att när det börjar bli väldigt varma temperaturer dit vi i vanliga fall kanske åker på semester så börjar turister kanske titta på andra resemål. Och då har det börjat spekuleras i, kan det här vara en trend som kan gynna Skandinavien och Norden och våra länder? Vi har ju letat stöd för det här i, både i datat och i olika studier. Hittills så får man väl säga att det ser ut som att de effekterna är väldigt små här och nu. Möjligtvis att det skulle kunna bli större effekter när klimatförändringarna, om de tyvärr fortsätter framöver. Och sammantaget så ser vi ju ändå såklart negativa effekter på både nordisk och svensk ekonomi av klimatförändringar. Men vissa branscher kan ändå uppleva att de får kanske högre efterfrågan från till exempel då utländska turister. Så det är någonting som vi bland annat lyfter i rapporten. Det är superspännande. Och här behöver man ju jobba mer. Mm. Både företag och hälsa att tänka mer på klimatet. Ja. Men jag tackar för det här, Emma. Ja. Jag tror vi har tagit oss igenom mycket, och det finns ju mycket mer ska jag säga, i Swedbank Economic Outlook. Och det är superspännande. Optimistisk syn. Och det ser ut att vara en revansch för svensk ekonomi de kommande åren. Så vi tackar för oss och tack Emma. Och på återseende, tack ska ni ha.